Binda, for the win, for the win. Nej, kom då, spring. Kom då, skynda dig då. Titta här. Här då, skynda dig. Kom då. Nej men lille, vadå? Kom. Skynda, titta. Titta här. Ta den då. Nej men ta den här. Nej men hallå. Skynda. Titta här. Titta vad jag har. Ta den där. Nej, inte där. Där. Inte där. Där. Lille då. Vad ska du på? Gå in. Gå in. Kom. Gå in. Duktig. Nej. Går du den vägen? Gå in. Duktig kille.